till ytterligare en sprudlande video. Idag ska vi ta fram ett helt enkelt gammalt koncept som vi kör ganska många gånger på kanalen. Vad är det för någonting, Katalina? Det är att man ska dra i ett snöre så ska man se vad man får. Ja, alltså det är någon slags gummy versus real food twist på det hela. Fast vi kommer att köra litet versus stort godis. Här har jag då riggat upp med en låda där vi då har 7 stycken olika ronder. Och inte tjuvkika, ajabaja. Här inne, inför varje snöre. Till exempel här har vi 2 första snörena, sen har vi rond 2, rond 3, rond 4 och så vidare. Ett av snörena är en stor godis, ett av snörena är en liten godis. Vem kommer få vad? Jag hoppas att jag kommer få den stora. Hoppas du att du kommer få den stora? Vad hoppas du på? Jag hoppas att jag kommer få den lilla, för om det är typ någon slags klubba då vill jag hälsa lite, för jag har ju redan ätit en stor klubba. Jag och Katalina fick en stor klubba innan, men jag tänker vi ska inte helt enkelt dra ut på det längre. Nu kör vi igång. Vem av vi ska börja? Jag vill börja. Okej, båda vi börjar, då kör vi sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Okej då, Jason, vill du börja eller ska hon få börja? Nej, jag börjar. Ja, inte tjuvkika nu. Du får välja antingen den eller det snöret. Ja. Eller? Nej, det var redan draget i det. Grattis Jason! Du fick en, ja, vad är det för någonting? En slush purple. En slush purple? Nej, en slush puppy. Ja, en typ så godisspray. Katalina, ja. Det är din tur. Det finns ett snöre kvar här. Varsågod. Ursäkta. Och så drar vi. Vad kommer du komma upp? Wow! Holy farts! Kolla, ska vi ta och jämföra er sen? Min är 100% mycket större, men... Kolla! Mini, mini, mini versus stor. Hur smakar det? Ja, just det. Det är lite tråkigt, för vissa av sakerna, av de små sakerna kommer man inte kunna smaka på. God, men uppsur. Katalina vann då första ronden. Nu är det helt enkelt din tur att välja. Och du får välja mellan de här 2 snörena. Vilket snöre vill du ha? Jag tänker ju väl... Det här snöret? Okej. Okay. Och så drar du. Ja, men, är det någonting tungt? Mm. Vi drar lite mer. Kan man få hela påsen? Vad tusan är det här för någonting? Man får se, den går knappt. Den går ju inte ut. Nej, jag har byggt in den i maskinen. Jag vet vad det är. Vet du vad det är för någonting? Ja, en stor kinderägg. Tror du det? Ja, nu kan jag få in lite kinderägg. Är det här kanske den lilla eller är det den stora? Jag vet inte, Katalina, ska du ta och öppna påsen? Ja. Den är också typad. Oj, ett stort kinderägg. Bara? Ja. Oh shit, vilket kinderägg. Ja. Kan jag bara... Holy fart, ja du kan dra den sista. Vad fick du då, Jason? En liten. En liten kinderägg. Ska vi ta öppna? Vill du smaka? Nej, tack. Det här kan jag tack Jens spara till kvällen, för att alltså, jag har typ tröttnat på... Choklad, för jag tar bara små tugga, så för att det här är för mycket. Det kommer alltså räcka ett år framöver. Men jag kommer ta ett par tugga. Jag kan äta Nej! Nej, inte nej, din. Nej. Äta upp sin menar han ju såklart. Det är min. Vart du rädd? Ja. Tänk på att den kula där inne. Åh, oh, det där kan vara farligt. Ja, kinderägg. Smakar det gott? Ja, ska vi kolla vad du fick för leksak, Jason? Mm. Det måste vi göra. Okej. Okay. Vad är det för någonting då? Ingen aning. Det ser ut som någon slags dinosaurie av någon slag. Det var tråkigt. Ska vi gå vidare? Ja. Okej, okay. Vill du ta och lägga bort ditt stora ägg då? Ja. Nu Jason, är det då din tur att välja. Och du får välja mellan de här 2 snörena. Vilken vill du ha? Den snöret, varsågod. Jag bara skojar. Den var tom. Du får välja mellan de här 2 snörena. Okej. Okay. Åh, en mini pess, Jason! Kolla! Alltså, det är verkligen jättepitteliten. Oh, shit! Okej okay, då, Katalina. Det är din tur. Du har ett snöre kvar. Ja. Vad var det? Vilket stor pess! En stor pess! Mm. Alltså, ta och kolla. Jämför här. Här har vi då den lilla.
med typ en liten smiley på. Är den laddad? Är den laddad? Det är frågan där. Vi öppnar. Jajamän. Ja. Varsågod och smaka. Klart att smaka då. Vi drar huvudet. Dra. Kom igen. Kom igen, Britt-Marie. Där. Låt oss smaka en sån. Det är okej. Gott. Smakar den gott? Jag får smaka bara så här puderklubbor. Ja. Kanske gott. Om man tycker det. Men nu ska vi ta och helt enkelt ta bort den här. För nu är det din tur, Kataleja. Du har två stycken snören att välja mellan. Vilken av snörerna vill du ha? Alltså jag hoppas att jag får tur igen när jag får det stora. För jag har typ fått det stora alltid. Ja, du har haft lite flyt har du haft. Mm. Vilken vill du ha? Den. Okej. Okej. Vad har vi här? En stor brainblaster. Fast är det här verkligen den stora? Ja. Det kanske är den andra som är den stora. Testa att dra den andra, Jason. Yep. Ja, men vilken oflyt du har, Jason. Här har vi då den stora brainblasters med äpplesmak. Och så här har vi då den lilla warheads med äppelsmak. Olika märken, men det är båda äpple. Jason, varsågod. Kataleja, varsågod. Alltså shit, vilken flyt du har haft. Mm. Tack. Så, pappas skatt. Oh shit, vad sur den var. Den var riktigt raka bajsar sur. Men Jason här, han är helt galen. Får Jason smaka lite? Nej, lugnt. Du älskar ju surt. Ja, men inte nu. Inte nu? Nej, okej. Okej då, vem tur är att välja nu? Jag. Det är din tur och då får du välja mellan, så bara dubbelkolla, de här två att använda. Du får välja mellan det eller det snöret. Vilken vill du ha? Okej. Är det vodka godis? Eller så här, ja, nej. Va? Vodka godis? Likörgodis. Ja, likör. Vodka godis. Låter, det finns säkert, men jag tror inte det är så jättegott. Okej då, Kataleja. Det är din tur. Vilket ska jag dra? I det här snäret. Okej. Okay. Vad tusan kommer då? Nej, men! Ett till! Vad är det här för något? Men den här var inte... Hämta ditt andra. Är den här verkligen... Den här är inte lika stor som din tidigare. Medium. Alltså den här var ju liten om man jämför mot den innan. Ja. Alltså, det här är en årsförbrukning av choklad för dig. Nu har du choklad i 1,5 år, Kataleja. Ja. Ja. Alltså jag har haft jätteflyt. Ja, jättetur. Ska du smaka på din lilla vodka choklad? Ja. Ja, smaka Kinderägg. Ja. Vems tur är du välja nu? Kataleja. Det är din tur. Och du får välja mellan den eller den. Den. Ja. Okej. Du vill ha den. Ja, men, vad fick vi här då? Fick en liten klubba. Väldigt, väldigt fin om du frågar mig. Ja, alltså äntligen så har jag fått en liten klubba. Och fast, det kanske är den stora, det vet vi inte. Det kanske finns en klubba som är så här liten. Jaha. Det finns bara ett sätt att ta reda på, Jason. Vilken är det? Jag tror det är... Det var inte den. Eller den. Då är det den. The Mother Load! Holy fart! Det är bara dra! För kung och fosterland, Jason! Dra för kung och fosterland! Där! Alltså shit! Vilken skillnad det var! Och de var likadana med! Ja! Men du sa ju faktiskt i början att du ville ha de små, Kataleja! Ja, men istället att det var en klubba, för jag älskar så mycket en liten klubba. För jag fick typ en sån klubba typ förr. Ja, innan vi började spela in. Så, då tar vi ut dem. Alltså, det är lite tråkigt. Vi har bara en sista runda kvar. Mm. Vem skulle du välja? Det är din tur. Alltså, jag har så dålig koll på det här. Mm. Vilken vill du ha, Jason? Va? Men de här två är den andra. Ja, de är redan. De är gamla. Okej, okay. Vilken känner du att du vill ha? Den. Okej okay. Och här, sista ronden, fick du? En kolanapp. En kolanapp? Jag vet inte, kanske är den stora. Fast, är den stora eller är den lilla? Jag vet inte, för det finns ju såna här som är så här stora. Varsågod och dra i snöre, Kataleja. Åh, extra tungt! Hjälp! Jesus! Alltså, ta det som man har in här. Liten versus bauta stor. Ska du smaka på din lilla kolaflaska? Okej. Okay. Ska se, smakar den gott?
Vi har ju då smakat dem i den tidigare video, de är inte goda. Jag tycker ärligt talat att den jäsen som fick var mycket godare mot den här stora. Smaka bara. Vad smakar? Pyttelite kola, men allting är gelatin. Smaka bara gelatin. De är väldigt, väldigt sega de där. För mycket gelatin. För mycket gelatin, ja. Men det är ju ändå galet, galet roligt. Alltså det här var verkligen superroligt att spela in. Och om du som tittare vill att vi ska göra en till del, vi kan ju liksom ta och kasta in alla möjliga roliga saker i den här. Kanske till och med göra en challenge, Doran vs. Jansky. Vad ska de göra då för någonting? Om de vill se det. Bomba tummen upp knappen och tummen. Bomba tummen upp knappen och efter ni gjort det så tummar ni upp. Stort tack för att ni kollade. Nu tar vi och ser vad det är för någonting.